Är det så en liten bit till, eller? En smalling. Är typ samma som din? Nej, jag var lite större nu. Sitter perfekt. Ja. Nej, det var inte här kan det nog stå ett par stycken. Ja. Här inne kan det nog stå ett par stycken. Man får gärna gå upp ett par kilo. Ja, det är roligt när man ser dem hugga så där. Det är skitkul. Ja. Som sagt, oh, dubbelhugg. Min var lite större än din. Det var så jävla äckad. Äckad jädda. Den här var det fan lite tyngd i ändå. Den här var det fan lite tyngd i ändå. Kan jag få...